kända skådisar. Sommaren 2007 går Peter Stormare på konsert med Heat. Han får inte bara en snygg tröja, han får minnen för livet. Samma natt bestämmer Peter att hans skivbolag ska göra en skiva med Heat. Den släpps våren 2008. Nu är de redo att erövra Europa. Precis som, ja, ni vet. Melodi nummer 4, Thousand Miles med Heat. Day.